igen. Jag tänker på ett tal som är mellan 10 och 70. Jag tänker på talet 46. Kan du säga talet som är 10 mer än 46? Bra, just det. 56 är 10 mer än 46. Tar vi nästa tal. Den här gången tänker jag också på ett tal mellan 10 och 70. Det är nämligen talet 35. Kan du säga talet som är 10 mer än 35? Utmana gärna mamma och pappa i det här. Nu kommer en riktigt tuff utmaning. Jag tänker på talet 35. Vad är 30 mer än 35? 35 adderat med 30. Lycka till!